Sierra Selmelöv visar upp gravidmagen, ett halvår efter sonens födsel. Sierra Selmelöv och Måns Selmelöv har två gemensamma barn. Nu visar hon upp gravidmagen på sin Instagram, ett halvår efter sonens födsel. Måns Selmelöv, 36, och Sierra Selmelöv, 35, blev i somras föräldrar till sitt andra gemensamma barn, Ossian, som nu är ett halvår gammal. De har dessutom sonen Albert, 4, ihop, och Sierra har sonen Archie, 6, från en tidigare relation. Sierra minns tillbaka på tiden som gravid och valde nyligen att publicera en bild på sin Instagram-story där hon visar upp sin gravidmage. Men några planer på att skaffa ytterligare ett barn finns inte i nuläget. Måns har nyligen berättat för Hänt att han alltid tänkt att han skulle ha två barn. Nja, inte just nu tror jag inte. Jag har alltid tänkt att jag skulle ha två barn och nu har dessutom en bonus också, berättade Måns. Måns Selmelöv om kampen, Ossian drabbades av kolik. Sierra har varit öppen på sina sociala medier om kampen med deras nyfödda son. Den första tiden innebar många sömnlösa nätter då Ossian drabbades av kolik. Måns har tacklat de få timmarna sömn så bra han kan. Lyckligtvis har det blivit bättre under den senaste tiden, och nyligen fick de sova ut för första gången på länge. Det har lagt sig som tur är. Han har sovit så extremt dåligt, men nu har vi nog fått ordning på det. Vi hade nyss första natten där man fick sova 7 timmar i alla fall, förklarade Måns för Hänt. Så hanterar Måns pendlandet mellan England och Sverige. Familjen är bosatta i England till vardags, men då Måns jobbar en hel del från Sverige blir det tid ifrån familjen. Han berättar att det bästa med att vara pappa är att få komma hem till sin kära familj och när barnen kastar sig i hans famn. Det är att komma hem och få den enorma, helt ofiltrerade glädjen när man kommer. Barnen bara kastar sig i ens famn, säger han.